inte klart än. Va? Där är du till. Är det fina ärtor? Det är mycket ärtpungar här. Jag skulle ju i det här. Det var den stora fina. Det är ju så mycket vatten. Jag tappar ju en. Jag måste ta lite i det här landet, jag förstår. Titta vilka stora ärtor. Vaxbönor är det. De tar alla rekord. Titta vilken grej. Får du börja? Jag ska nog... Jag skulle nog ha lite mer ärtor där borta. Bönorna tror jag räcker. Det luktar kräftor. Jag tar lite persil. Åh, vad skönt det var här. Ha lite persilja, Anders. Ja. Det är väl bra. Oj, det var ett stånd som var bra. Får jag tänka på hög. Det är inte Lars släpper till korna hit. De brukar ju gå där.